Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Barnvakt. Mamma och pappa Gris ska gå ut ikväll. Mormor och morfar Gris ska vara barnvakt. Mormor Gris! Morfar Gris! Mamma Gris! Morfar Gris! Hej, mina gullungar! Hejsan! Greta, George, hopp i säng nu. Fort! Godnatt, mina små grisungar. Godnatt. Sov gott. Godnatt, mamma. Godnatt, pappa. Mina små älsklingar. Försök att sova gott nu. Visst, mamma. Så väl uppfostrade. Mamma och pappa Gris ger sig iväg med bilen. Greta och George är så duktiga. De gick och la sig så fort mamma Gris sa till dem. Det är minst så lätt att sitta barnvakt. George? George? Är du vaken? Vilka konstiga ljud! Jag tror att vi måste gå upp och titta. Greta! George! Är ni vakna? Det var konstigt. De sover sött. Jaså? Det var inte Greta och George som var uppe och lekte. Nu hör jag ingenting. Jag tror faktiskt att de sover. Vi tittar på TV. Trädgårdsnytt. Idag ska vi prata om rosor. Åh, jag älskar trädgårdsprogram. Törnrosen har väldigt många taggar. När du beskär den så ska du börja med att kapa av huvudet. Och sen fortsätta med att knipsa av skotten. Mormor Gris. Greta, George. Ni ska ligga i era sängar och sova. George och jag är inte alls trötta. Får vi titta på TV med er? Ja, jag antar att ni blir lite sömnigare om ni tittar lite på TV. Den isländska rosen är en mycket ovanlig och intressant sort. Den trivs bäst i karga miljöer med låga temperaturer. Åh, det här var ett jättetråkigt program. Morfar Gris, kan vi leka den där leken när du kastar upp oss i luften? Okej, men bara en gång var. Oj, du har blivit mycket tyngre. Nu är det George tur. Min tur. Högre, högre. Morfar Gris kanske är lite trött nu. Jag vet, mormor Gris. Vi leker kull. Du ska kulla. Ta som du kan. Nu kommer jag ta er. Mamma och pappa Gris är hemma igen. Jag hoppas våra små grisar sover. Hallå? Är du där?